Vänta, jag går ju för att det är någon av era server. Jag vet inte. Men man kan dra in vem som helst ungefär, ifall det är en vän till dig som du tror kan gripa. Så att du måste whitelista dem? Ja. Vänta. Men om jag tar in en kompis och han griefar, då är det mitt ansvar. Vänta, kan du tysta? Jag tappar ur. Yes, jag tappar ur. Du verkar inte tycka att det är roligt just nu. Jag tappar, nej, jag klarar lätt. Jaha, okej. Okay. Men fungerar den här foreign-saken på växlar? Fungerar den här saken på iron också som är iron? Texter. Ja. Fungerar på iron också den här saken som gör att man får mer